Handel över gränserna, utrikeshandeln, är väldigt viktig. Svenska företag köper från företag i andra länder och svenska företag säljer till andra länder, exporterar. Tänk på dig själv. Du har kläder på dig, kanske en tröja som är gjord i Indien, köpt på en klädkedja som är spansk. Du åt frukost i morse, hoppas jag. Då kanske du drack juice från Brasilien, kaffe från Colombia. Världen är alltså tätt hoptvinnad i ett nät av handel med varor. Men det är också handel med tjänster. Om du till exempel streamar musik i din mobil så importerar du en tjänst om servern, producenten, sitter i utlandet. Om ni åker på semester i ett annat land så kallas det också tjänsteimport. Att världsekonomin alltmer har knutits ihop på det här viset kallas globalisering. Och det har ändrat vårt sätt att leva totalt. Om du hade levat för 200 år sedan hade du kanske bott i en liten by eller på en bondgård och egentligen inte haft tillgång till någonting av alla de här varorna och tjänsterna som kommer från utlandet. Ekonomer är ofta väldigt positiva till frihandel, det här sättet att sprida varor och tjänster över globen. Av flera skäl. Det ökar konsumenternas valfrihet, det håller nere priserna och det gör att produktionen blir mycket mer effektiv för företagen. Inte minst syns det här i Europa. Vår världsdel består av länder som är väldigt beroende av utrikeshandel. Och de här länderna har ju de flesta av dem gått ihop och bildat den europeiska unionen, EU. Och inom dess gränser finns frihandel. Och det har medfört att de här länderna handlar väldigt mycket mer med varandra. Och antagligen kanske också till att de håller fred med varandra mer än tidigare. Frihandel har mest fördelar men också några nackdelar. Och därför förekommer ibland protester mot frihandel. Det är inte ovanligt att stater, fackföreningar, industriförbund av olika slag, branschsammanslutningar vill ha protektionism, det vill säga skydd mot frihandel. Ofta tullar som gör import av utländska varor dyrare. Det betyder till exempel att den där tröjan du skulle köpt nu får en extra skatt på sig, en tull, som gör att den blir dyrare. Och då kanske du köper en annan tröja tillverkad i Sverige, även om det gör att den blir dyrare för dig. Det där minskar ju effektiviteten i produktionen och risken är naturligtvis också att andra länder då slår tillbaka och höjer sina tullar. Sånt där har hänt tidigare i världshistorien. Protektionism har ibland lett till handelskrig där olika länder bokstavligen krigar med att höja tullarna mot varandra hela tiden. Det hände till exempel på 1930-talet under en djup och stor depression och det gjorde depressionen ännu djupare. Idag har vi ett sorts handelskrig mellan Kina och USA. Kina har ökat sin export väldigt kraftigt. Det beror dels på att kinesiska företag ofta är konkurrenskraftiga, men det beror också på att den kinesiska staten ibland har gett särskilda subventioner, alltså stöd till kinesiska företag, till exempel genom billiga lån från statliga banker. Dessutom har Kina ibland gjort det svårt för västerländska företag att etablera sig i Kina. Till sist, när coronapandemin slog till 2020 så trodde många att det skulle drabba handeln hårt på grund av lockdowns, nedstängningar och så vidare. Och det blev så ett kort tag, men ganska kort, därför att världshandeln kunde återhämta sig. Företagen var duktiga på att sy ihop och lappa de här värdekedjorna igen. Så att världshandeln har återtagit sin roll som den stora, starka motorn i världsekonomin. Och det tycker jag som ekonom är bra, för jag tror att världsekonomin och befolkningarna i alla länder egentligen tjänar på en öppen värld med öppen handel.